Vänta. Imse vimse spindel klättrar upp för trån. Nu faller regnet, spolar spindeln bort. Upp stiger solen, torkar bort allt regn. Imse vimse spindel klättrar upp igen. Och klättrar och klättrar och klättrar och ända bort till Hailey. Vad är det här då? Va? En liten tå. Och en till. En liten tå till. Hej. Hej. Hej, jag sätter mig här hos dig. Så. Nu sitter jag där hos dig. Det är kaninen. Hej, gumman. Aj, aj, oj, oj, oj. Aj, aj. Ha, oj, oj, oj. Mm. Prata lite med honom. Och vart ska du nu då? Vart ska du nu? Den kommer dyka rakt fram. Ja, vad är det här? Vad är det där då? Vad är det där då? Ja, vad är det? Hamnar du på den där kaninen? Så. Nu. Undersöka den lite. Mm. Ja. Och sen en liten planka. Ja, det är bra. Joho! Joho! Vad duktig du är. Så jätteduktig. Ja, så är jag. Duktig tjej! Vad ska man göra? Vad duktig du är! Va? Boing, boing. Gunga lite där. Mhm. Nu är mer grejer. Var ska du nu då? Kan du inte komma hit istället? Visa hur gullig du är. Ja, kommer sig. Vad säger du? Oj, får ligga Kom sen. där. Hej hej! Hej! Wee! Titut! Titut! Är det inte roligt? Titut! Titut! Tyst skratt var det där du. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Tjena. Tjenare. Hej. Titut. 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 Nu kommer den här.